Diskussioner där studenterna är anonyma, har det någon plats i en akademisk kontext? Ja, det är upp till dig som lärare att bestämma, för det är bara lärare som kan starta anonyma diskussioner. Jag ska visa dig hur du gör och hur det ser ut för studenterna. I min kurs har jag en diskussion där studenterna kan fråga om sånt de inte har förstått. Och jag tänkte prova i år om studenterna ställer fler frågor ifall de får möjlighet att välja att vara anonyma. Oavsett om jag har startat diskussionen från diskussioner eller inifrån en modul har jag som lärare möjlighet att välja inställning för anonym diskussion direkt under rutan där jag skriver mitt startinlägg. Standardinställningen är av, det vill säga att diskussionen är inte anonym. Den inställningen jag vill prova det är att studenterna ska få lov att välja i den här diskussionen. Och sen finns det också möjlighet att ställa in så att den blir fullständigt anonym, det vill säga att alla studentnamn och profilbilder döljs. Jag tänkte också passa på att använda gilla-funktionen för att studenterna ska kunna markera om det är en fråga de själva också undrar över. Så jag markerar den. Och sen rullar jag längst ner och sparar och publicerar. Och så här ser det ut för studenterna. Här har vi Dennis. Han väljer att han inte vill vara anonym. Och så skickar han sitt svar. Emma, hon vill däremot vara anonym. Och så skickar hon sitt svar. Hon ser att det här är hennes eget svar, men hon ser också att hon är anonym. Och hon passar också på att gilla Dennis fråga, för det undrar hon också över. Och för mig som lärare så ser det ut så här. Det kan vara bra att veta att det inte går att ändra inställningarna för anonymitet efter att studenterna har börjat svara i en diskussion. Skulle det ha blivit helt galet så får du helt enkelt stänga den diskussionen och starta en ny.